Aj, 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 direkt från handen. Roy. Wow. Har du koppat? Lammfärs, lammfett, tomat, chili och citron. Baby barracuda, min absoluta favorit. Sabajo! Welcome to Lebanon! Welcome to Lebanon, precis. Idag är vi i Libanon. Just nu är vi i Beirut, ett område som heter Ashrafieh. Där jag kommer ifrån. Yes. Där är mina hemmatrakter. Där är Chris förresten, för ni som har missat honom. Chris Gergi, Sveriges kanske bästa libanesiska kock. Ja, det kanske inte är, men vi kan väl säga så. Jag tycker det i alla fall. Jag har inte varit så mycket just Ashrafieh. Ja. Dit vi ska efter det här, Jone, där hittar jag som jag hittade mina fickor. Ja. Ja, men här hittar jag. Här hittar du, så här nu ska jag. Vi gå och äta. Första stoppet är... Vi ska åka till min kusin. Det är ett litet hål i väggen. Vi ska äta en grej som heter manouche. Det är en, som en libanesisk pizza. Autentiskt. Han har varit där i alla år. Så jag tror du kommer gilla det här. Mm. Och ni som har kollat ett tag, ni har ju, ni vet ju. Manouche. Jalla. Let's go. Let's go. Fan, det sjuka är att det doftar. Det, vi börjar närma oss. Nej, men det doftar det här nybakta brödet med zaatar. Ja, det är bara för att det ligger här i närheten. Vet det var länge sedan. Man måste hitta stället. Här har vi. Här har vi det. Wow. Alltså, det doftar verkligen morgon nu. Oh my god. Tjå! Hello! Hej. Nu är ni i mina trakter. Oh my god! Bästa! Mata oss! Vi vill äta. You are welcome, my cousin. Thank you. In Lebanon, in Badaro. Oh my god. In my house. In Badaro. When you come to Badaro, Lebanon, you need to come here and eat. Yes. Okay. Yalla, Josh. Show us your magic. We go way back, all the situations, circumstances, still we don't mind, steady going on, I dance around the street lights. Hey, I know every street side, hey, baby, around the clock light. But I didn't know that I needed it's my specialty, manioquella. Manioquella. Det är bara för libaneserna som kan koppla den där. Vad det kan betyda det där. Och så får vi manioquella. Shankleesh, bergale och my touch. Shankleesh, bulgarisk ost. Det är en slags libanesisk mögelost med en typ fårost. Och hans touch, han berättar inte hemligheten. Jag måste nästan prova den här först. ذوقوها هيدا رح يصير معه بالقلب بس هي فزه بس بتشلي هاي بليز او ماي جاد جول يلا كيلو او ماي جاد يا انا كنت بقول كنا سموكه سيستم هذا يا اوت يا هذا سموكه ثاني كان ده هاي اصلا بدك تشوك بيت وري بومينر ام بومينر ام تاكو på något sätt دي lite va en taco tomaten det här är syrliga från tomaten krämiga från osten ja Och den har spicy i den också, den är stark. Han sa ju, jag ska lägga lite chili, äta den stark. Hekelake, så mamma mia! Kishik, det är en det är bulgur med yoghurt som man torkar upp oftast på tak. Som man soltorkar det här. Den får det här lite fermenterade. Fermenterade, lite mögliga smaken. Får se den här. Inte kanske min favorit alltså. Vi gillar inte yoghurt. Jag gillar inte yoghurt. Men det här är ju någonting jag älskar. Mm. Men det här kan jag säga, det här är ju min absoluta favorit. Mm. Men osh med ost.
شو تبعي؟ أكيد بقول تبع أمك. ده حابة قط. على جراندة يعني. أكيد على جراندة. بأوستن ده نه. دي أنت موزاريلا؟ ناي. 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 عكاوي هيك. وايد لبنانيز. دين هوت فيت أوست مي فيلد سالتي من من. أوف سالتي. فرجيك الآلي. فرجيك الآلي تبعك. يتي أنا. عكاوي تشيز بيور لبنانيز تشيز. وفتحت مين؟ أوكي نسي هذا. أوكي. نسي في سالتي يومين أوستن. آه. Men den blir så perfekt när man smälter den. Den har en god smak, det är därför. Men det är till manjokella. En jättegod smak. Manjokella. Och det här kan jag säga. Det finns en annan variant. Vi ska se om jag kan hitta det. Om vi hittar den under dagen. Men det här är ju en riktig klassiker som man vill ha på morgonen när man äter en sån här manouche med ost eller zaatar. Då vill man ha en ananasjuice. Perfekt. Okej, George. Thank you. Huh? Kazin. Bye. Och på riktigt nu. Tar ni er till Libanon, Beirut? 100%. What's the address for here? Badaro. Center of Beirut. Center of Beirut. Yes. Center of Beirut. I'm not doing it. Center of Beirut. You can't. Yes. All right. Okej, nästa ställe. Vart blir vi? Det finns ett ställe. Ja. Han heter Faisal. Okej. Okay. Jag berättade till dem han. Ja. Han gör såna här fatayer, spenat. Ja. Med väldigt kryddiga. Han blandar någon chili, citron, granatäppelsirap med yoghurt. Det är en smaksensation. Smaksensation. Det är en explosion i munnen. Smaksensation. Den här måste vi prova. Smaksensation. Here we come. Let's go. Okej, nu är vi utanför Faisal på Hamra Street, eller hur? Hamra Street. Och här har de en spinatpirog som de gör med granatäppelsirap, olivolja, sumak. Sumak och alla gistor, sa han. Alla gistor. Det betyder Gud vet vad. Gud vet vad. Men, det är en sån riktig bomb. Och sen har de någon kycklingmacka här som också ska vara någon grej. Ja, chicken Faisal. Chicken Faisal. Ja, det ska vara gott. Ska vi se? Gott. Det här har jag inte provat det här stället, så vi får kolla hur det... Let's see. Hala, ma'alim. Tjubi dakad dao inna liom. Det är bara att sätta sig ner och hålla käften i. 100%. Det var precis vad jag sa. مش منير بطل منيح منير اسمك هاي direct from handen roy اوه هبلي ما ماتاد هم يلا منير واو اوكي واو like a bird in Oh my god, I should have a bird. Guys! Lebni and Fatay, this is Spanish, this is Spanish. Det blir som en konsert. Först börjar det med krispiga starka. Och sen svalkande tomaten. Med yoghurten. Med mynta och rocka. Rocka. Vad kallas det här? Det är inte rucola. Det är släkt med rucolan det här. Det är som rucola fast det heter roccablad. Det här måste jag göra på omfattning. Det blev som en konsert. Först det här starka, kladdiga, krispiga. Tillsammans med svalkande yoghurten. Så kom tomaten, neutraliserade. Mynta, gurka och den här rockan. Vart är det? Här. Det är en typ av rucola, fast den är lite mer
Man ska kalla den wild, va? Mer wild. Det smakar lite som rucola, det är lite hetare. Det är någon blandning mellan rucola och maskrosblad. Ja. Typ. Ja, den är grov som ett maskrosblad alltså. Ja. Det är en sjuk häftig grej. Den här måste du ha på menyn på Omi. Den här ska jag försöka göra till Omi. Vi får se om vi kan snurra receptet. Aha, nu fick vi någon typ av kycklingmacka. Han är känd för den här mackan här. Ska vi se vad det är för något. Med ost och majs. Mm. Så. My god. Klockan har inte ens slagit 8. Vi äter kyckling klockan 8 på morgonen, va? Kommer ni till Beirut? Hamra Street. Faisal, den här missar ni inte. Nej. Alltså det var... Speciellt den där konserten i början. Bara, alltså vilken galen. Jävla grej. Helt galen. Double cheese. What cheese is this? Mozzarella and akeoi. Mozzarella and akeoi. Det var den osten som vi... Se, det är hemligheten som vi tar med oss härifrån. Se. Oj, ja. Oh my god. Mm. Mm. Oh, god. Vad jävlar. Måste komma hit. Hej, hej. Hej, baby. Polis här. Vad jävla han har ju fan pistolen där. Åh, oh, shit! No. Såg du pickan? Mm. Alltså, hör krispet i den här. Kolla, kolla. Okay. Men, återigen, alltså det man gillar med det här, det är att de vill verkligen visa upp. De är stolta. De är stolta och den kanske ser enkel ut. Men toucherna, han kryddar på den. Den är grillad till perfektion. Han blandar mozzarellan med akeoin för att få stretchen. Vi kommer gå äta en sån här ungefär, fast en dessertvariant. Då är det den här kakebrödet som de har. Med ost och sirap. Och det kommer ni få se snart. No comments. Nu har klockan snart blivit 8. Ska vi äta frukost? Kanske ska vi äta frukost. Yes! Vi går äta frukost. Let's go. Okej, nu ska ni få hänga med till ett ställe som heter La Obeidor. Vi har skiftat område nu. Nu är vi i June, eller hur? Typ. Nära till June. Nära June. Och nu så ska vi äta någonting som heter knefe. Knefe, det är en typ av ost som de bränner av med bröd på något sätt. Och stoppar in det i en sesammacka. Ja, det var en jävla bra förklaring. Det var en jävla bra förklaring. Kom och häng med och titta här. Sjukt gott det i alla fall. Det är den här osten vi har ätit i de andra... Akeoi. Akeoi-osten. Och på det så har man typ som mald eller finmalen mannagryn. Exakt. Och sen har man rostat det här och så sirap på det. Och det kommer och lite rosvatten va? Och, ja, det kan. Tup. Kolla nu hur de gör den. Det är som en frukostburgare skulle man kunna säga. En söt sak på frukost. En frukostburgare. Oj. Och det åkte sirapen på slutet där. Kolla. Så det bara dräller ut sirap från brödet. Thank you. Frukostmacka. Kolla här. Där är den. Känner ni det här brödet? Alltså. Kolla osten. Vi gör så här. Ska inte göra oss igenom bara. Alltså, det här saltet från osten. Det är när saltan möter den här sötman och det här från bröd. Alltså, salt och sött. Och sen nötigheten. Känner du nu rosvattnet? Du som inte gillar det här rosvattnet. Kom ihåg när du satt på mig en gång och bara... Jag bara usch, det smakar tvål. Eller ja. Det smakar tant.
Han smakar tant. Ja, det var det du sa. Nej, jag var där med Zeyna. Känner du att det är välbalanserat? Det är extremt välbalanserat. Men osten? Alltså, det är det här som är grejen. Kolla alltså. Man äter mycket ost bara, i det. Kolla, kolla osten alltså. Kolla där. Okej. Okay. Det måste ju vara typ 2000 kalorier nästan alltså. Jag skiter i. Alltså det här måste man prova om man kommer till Libanon. Det här är nog det första man ska göra när man det är klassiker. Alltså det enda stället jag äter sånt här på i Sverige som kan likna det, men det är inte alls i närheten. Nej. Alltså kan likna det. Det finns ett ställe i Tensta. De heter Stockholm Sweets. Jag kommer ihåg när jag åt det, jag bara, oh wow! Fan, den smakar smakar som i Libanon. Men nej, det gör den ju inte. Det här är ju en helt annan grej. Det här är en helt annan grej. Alltså kolla bara brödet. Du ser, den här är väl jäst. Du ser hur luftig den är inuti. Ja. Så står det jäsen här brödet väldigt länge. Mm. Det här är lite som bröd, det här man kallar det för kake. Det är speciell. Så hej det! Jag skrev så här kallar vi, ha? Oh my god! Vi kanske ska presentera våran... guide! Våran guide. Tarek. Hello, Sweden. Hej. Hej, hej! Tarek, he's not eating with us because he's making a diet. It's the worst time to make a diet when yes. Roy and Chris is visiting for eating. Oh my god. Nu, jag vill gå och visa dig någonting. Jag vill visa er någonting. Lahm ajin. This is a special one. Yes. De tyckte vi skulle äta något special, så de har gjort en croissant. Det ser ut som en pain au chocolat. Med knäffe och choklad. Och öppna den för att se inifrån. Holy shit. Om den här var, vad sa jag, 1500, 2000 kalorier. Det här är uppe i 4. Det var gott, men den här var godare. Ja, men alltså ost, choklad. Men den är lite för satt. Är den? Det här var overkill. Det var lite overkill, eller hur? Men det var inte äckligt. Nej, det var inte äckligt. Alltså, titta på det. Kolla här. Ja, vi var precis på väg och skulle dra dem. Bara, nej, nej, nej. Ni får inte gå. En sak till måste vi ska bjuda på glass. Vi ska bjuda på glass. Så gå in och bjud på glass. Oj, här kommer det. Oh my god, thank you. Merci. Okej. Okay. Den ser ju läskigt rosa ut, den där glassen. Ja. Den ser läskigt rosa ut. Ska vi se vad det går för då? Ja. Vilken jävla konsistens. Den här var brutal. Oh, hubba, Roy. Hubba bubba för fan. Helvete! Hubba bubba! Wow! Ey, det här var helt skitsad. Asså, what the fuck? Ser ni hur den här glassen är stretch? Kolla! Det finns en stärkelse i den här glassen, vet du? Det är sahlab. Det här är inte pistageglass. Det här är avokado. Ja, nu sitter vi här och käkar glass. Men det jag ville komma till förut och säga, det är att jag har alltid tjatat på dig. Jag bara, har du käkat någon lahm ajin på det här stället? Jag bara, det är så bra. Du bara, men det finns bättre. Jag ska ta dig till ett ställe idag. Okej. Du ska få äta en lahm ajin. Det här är den godaste jag smakat i hela mitt liv alltså. Den är så tunn och krispig och fet och salt och smak. Vi får se. Om, så pass. Vi åker dit efter vi har slickat i oss glassen. Det här var gott. Ja, här har vi den. För den omtalade Baino, va? Baino, det här är så gott så att du kommer börja gråta alltså. Du har tjatat om den. Den här har jag tjatat om. Och nu har vi kommit ner här till mina kvarter alltså. Och det är sånt ställe i varje kvarter.
finns ett sånt ställe. Ja. Och det är så här, varje person här har, det här är det bästa. Nu får vi se vad Roy har. Ja, men jag tror inte det smakar något så god alltså. Okay. Jag tror inte vi det. Vi kollar, vi kollar. Okej, hur många är vi då? En, två, tre, fyra, fem, sex. Lahmacun, sex. With Hamad en halv. En halv miljon kronor för sex mackor. Inte en halv miljon, en halv miljon lira. Libanesisk lira. Låt oss bara kolla på krispet. Låt oss bara hugga i istället. Mm. Nu ska jag se här om det är det godaste. Mm. Det här ska man nästan ha till. Mm. Det är iron, yoghurt med vatten och salt och mynta. Ja, 7-Up alltså. Alltså är den inte grym? Lammfärs, lammfett, tomat. Chili. Och citron. Citron och kryddor självklart. Och ett extremt krispigt bröd, kolla här. Det, sen är det riven lök också i den. Riven tomat och riven lök. Alltså det är en... Den smakar helt annorlunda mot all annan lahmacun jag har smakat. Du ska få höra något sjukt. Vi ska få träffa. Samir, det här, det är min barndoms... This is my childhood friend from Lebanon. Tell them. When I come to Lebanon, before I go home, where do I go first? He come to my house, wake me up to baino. Oh. Every day, I want to eat the baino. Lahmacun. Ja, every day. På riktigt, den här älskar jag alltså. Den här är big recommend. Ni kommer till June, ni åker till Sarba, förrän baino. Sen, nu, efter det här, så ska vi till ett till ställe. Som är, jag har typ växt upp där alltså. Sen jag har varit liten och kommit varje. Vilket ställe är det då? Det heter Café Tony. Vi ska äta fruktcocktail. Som är toppad med en färskost. Honung och nötter. Det är något, det är så sommarfräscht. Det är riktigt utomlandskänsla. Så det är bara stay tuned. Nu kommer det, det bara kommer. Pam, pam, pam. Sjunde frukosten idag. Typ. Oh. Det är... Ja, men klockan är snart 10. Nu är vi här på promenadgatan i June. Ja. Och här finns ett ställe som heter Café Tony. Jag tycker det är jättegott, men det är också mycket nostalgi, så att det här är att rekommendera. Där är han. Cocktailchefen. Hello. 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 I'm telling Chris about your amazing cocktail. Okay. Okay. So two amazing cocktails. Right, här har vi då. Varenda frukt från Edens lustgård och sen honung. Och nötterna, vad är det? Det är mandlar va? Det är mandlar och det är valnötter. Men det är det här som är grejen. Ashta kallas det för. Ashta. Det är någon typ av, det är en färskost typ eller? Det blir en färskost till slut, ja. Mm. Och jordgubbsjuicen. Ja.
Det här är en sån perfekt, barnsligt god grej att äta en varm sommardag. Alltså. Det här är perfekt, Roy. Det här behövdes nu faktiskt. Det här behövdes nu. All frukost vi har ätit. Men det känns som det här avslutar frukosten på något sätt. Ja. Innan lunchen. Innan lunchen. Man skulle ju kunna nästan, om man skulle vilja göra den här hemma i Sverige, om man inte kan tillverka arsta, man skulle kunna göra med keso. Tänk om man skulle ta lite keso och bara med stavmixen och bara... Det skulle kunna funka faktiskt. Då skulle man ju få någon typ... Men det är inte saltig keso. Med den honungen, det skulle kunna passa faktiskt. Det är typ keso, det är färskost. Men det skulle likna extremt... Ganska mycket. Papaya. Ja, och ni ser ju vad vi har här bakom, det är ju havet. Och charmen med Libanon och just det här området som vi sitter i nu, Jouni, Kasserouen, det är ju det här. Havet, havet, kusten och sen bergen. Så nästa stopp vi kommer att göra, då ska vi upp i bergen. Det blir intressant den där. Ja. Nu ska vi ner sen. Vi ska ner. Det är frågan. Vi ska ner snabbast möjliga väg. Ser vad som är på gång. Vi ska hoppa eller springa. Man springer bara rakt ut från klippan. Det här kommer bli så nice. Och det är det här som är charmen med Libanon, alltså pendla mellan latituderna hav och berg. Oh, alltså det här. Alltså det här. Wow. Ah, det är många. Hello. Och där klipper vi till reklam som idag är ett samarbete med My Heritage som passar perfekt för att jag åkte till Libanon för att spela in och det här är ju mitt heritage härifrån. Och det som är häftigt med My Heritage är att om du inte vet så mycket om ditt släktträd så kan du enkelt hitta det i My Heritage-sajten för de har 16 miljarder dokument. Ja? 16 miljarder dokument. Det är ingen liten databas. Och förutom att kunna bygga släktträd och söka sina rötter så har de superhäftig feature som gör att man kan kolla på svartvita bilder i färg. Det är skitcoolt och du kan göra dem animerade och det går ju massa skoj här. Till exempel här har vi en bild. Kolla här. Bam. Och nu är den i färg. Shit, fan det här är jag. Wow! Fan, jag tror inte min kusin har aldrig sett det här alltså. Hi. Hello. Hi, brother. I'm good. How are you? Fine. Fine. Listen, I have to show you something cool. Look at this. This is our old relatives. Look, it's in color. Oh my God. The first time I see them, I couldn't imagine them in color. Yes. It's such a great thing. I will send you the link so you can look at it. Yes, please. Okay. Yes, please. Bye. Ja, det är intressant alltså.
Fan, jag aldrig, ja, man, grejen är, man har alltid sett de här svartvita bilderna, men man kan ju inte tänka sig hur de ser ut i färg. Och sen när du har kollat dina bilder och lekt med dem, så kan du lägga in dem i släktträdet och spara dem. Och efter ett tag så kommer du ha ett hela släktträdet utstansat med bilder. Vi kommer kunna se hela dynastin. Så om ni är intresserade av att prova MyHeritage, så har ni 14 dagars helt gratis testperiod. Och vill ni fortsätta efter det, så är det 50% rabatt. All information finns här nere. Nu fortsätter vi äta mat. Alltså nu, känner, nu har vi ju liksom fått smak på lite äventyr. Men ja, man börjar bli hungrig nu. Hungrig. Ja, vad händer? Och framförallt, jag känner mig hungrig i Libanon. Framförallt känns det som att man måste gå och svalka sig lite. Ta ett dopp, hur, menar du? Hur svalkar man sig i Libanon? Ta ett dopp. Ta ett dopp. Det är 25-27 grader i vattnet, ja, vad jag hörde. Det är härligt. Så alltså, det är härligt. Det är härligt. Vi måste hitta något bra ställe att ta dopp på, och då åker vi till Jbel. Bästa vattnet. Bästa vattnet. Vi åker. Här. Det är så här man badar i Libanon, alltså. Kom till Jbel, kolla utsikten. Alltså, om det är någonting som är nice i Libanon, skulle jag säga att det är att äta fisk. Fisk på libanesisk vis. Och det ska vi göra. Vi ska åka till restaurang här borta nu. Man åker in, parkerar på restaurangen, sätter sig på bordet och så kommer det. Godsaker efter godsaker. Och det är typ den bästa fiskupplevelsen du kan ha i livet. Så den ska jag dela med mig av. Köra upp till restaurangen på det här viset, komma in, sen har de ju typ som en standard mesa som kommer ner. Men nu ska ni få se det häftigaste, hur man väljer fisk i Libanon på en fiskrestaurang. Hej då, malifa. Fyra bås, gerbidi. Hej, malifa. Okej. Tjena, skido. Okej. Så det här, när det kommer till medelhavsfisk, så det här är min favorit. Det här är baby barracuda. Mm. Malifa heter den här i Libanon. Men det är alltså små barracuda bebisar. Och det är typ världens godaste medelhavsfisk. Alltså. Okay. Jalla. Då har vi valt ut fisken. Ni ska få följa med in i köket och se hur de lagar dem. Och vi går och sätter oss och njuter av solen. Det bästa av Libanon. Det här fisken är det bästa av Libanon. Till den här fisken så brukar vi dricka raki, eller arak som vi kallar det i Libanon. Och varje sådana område som har en sån här fiskeslang har sitt eget hembränt, och det är topp liksom. Ja, hembränt är finare än en butiksköpt. Mycket. Ja, ja, men det är det mycket, som är mycket, mycket. Det finns jättebra arak som är butiksköpt, som är kända märken liksom, Xara och sånt. Men det här hembränta, det är, när man dricker sånt, det är heligt. Här har du. Deras egen. Lycka. We'll be right back.
Oh la la. Ja, så här ser ett libanesiskt fiskbord ut, eller vad man ska säga. Fiskmeza. Vi har tajin, det är en tahini, lök och fisk. Sen här har vi våra friterade fiskar, malifan. Potatis med vitlök, citron och chili. Fattoush, tabbouleh, hummus, räkor, friterad potatis. Och det här är ju bara att hugga in. Men sen finns det ju olika tekniker om man äter det här. Ja, friterat bröd, det är någonting som man äter med fisken. Någonting med brödet i Libanon, titta, det är oerhört elastiskt alltså. Sen, nu ska ni få se på en riktig fiskmacka här. De har lite så här, plockar bort. Sen friterad potatis, två stycken. Så har man tahini-såsen. En ordentlig klick. Så avslutar man. Herregud vad god den är. Så har vi nästa favorit. Det här som kallas för tajin. Då är det lök, tahini, fisk och lite spicy kryddor. Herregud vad gott. Bättre än så här blir det inte. Medelhavet, solnedgång. Vad har du där, Chris? Det här har du berättat om tajin, va? Ja. Ja. Okej, okay. Det här. Ni ser här, det är bläckfisk i bläcket. Med vitlök och citron. Prova den nu. Jag har bara hört om den, jag har inte smakat den själv. Oh my god, det var gott. Wow. Det är bläckfisk i bläcket. Fattoush. Det är någonting vi äter med fisk. Syrlig sallad, säsongssallad. Här har vi också bläckfisk, typ provençal. Vitlök, citron, chili. Vad har vi mer på den här sidan? Sen har vi friterad fisken. Enjoy! And welcome to Lebanon! Alltså det här. Även om vi äter fisk eller inte äter fisk. Fattoush. Enligt mig så är det extremt mycket bättre än tabbouleh. Granatäppelsirap, lite vitlök, salt och säsongens grönsaker. Och krispigt bröd. Wow. Ja, ni ser ju det som, hur det faller av benen. Man bara plockar av det. Otroligt mjäll och fin i smaken. Malifa, baby barracuda, min absoluta favorit. Och idag har det verkligen varit från soluppgång till solnedgång. Solen håller på att gå ner. Vi har en fantastisk fish dinner här, som är en sån klassisk libanesisk grej. Cheers guys! Cheers! Thank you Samir and for your time. Welcome man. Våra local guides. Tusen tack för att ni tittar. Ciao.